Det blev till slut Nabil Davidsson och Tora Brandström som ställdes mot varandra i den prestigefyllda finalen av Farmen 2023. De båda deltagarna gjorde upp efter en dramatisk säsong, där deltagare hoppat av i omgångar och kämpat i realityprogrammet där de får leva likt bönder gjorde på 1800-talet. Nabil och Tora ställdes mot varandra i tinget där programledaren Anna Brolin gjorde upp om spelreglerna inför det stora avgörandet. Själva finalkampen blev tajt och efter en jämn tillställning kunde Nabil ta hem segern. Alltså jag bara skakade och ville berätta för familjen, jag kommer hem som en vinnare. Som vinnaren, säger Nabil i programmet. Första samtalet gick därför hem till nära och kära, att få berätta för min fru och mina barn att jag vunnit, Farmen, det är tack vare er som jag kommit så här långt och lyckats med det här, jag gjorde mitt bästa, och det räckte ju. Vinnaren i Farmen plockar hem 500 000 kronor. För Nabil är i alla fall en sak klar, familjen kommer få vara med och bestämma var segersumman ska gå. Jag har ju sagt att barnen ska få vara med och bestämma vad vi ska göra för pengarna, och det har jag hållit. Det de vill göra som första grej är att åka till Ullared, så att det blir en Ullaredsresa där de kommer få sätta sprätt på ganska mycket pengar, säger Nabil till sajten Hänt. Han förklarar att det också kan komma att bli lite saker till hemmet, sen ska vi göra lite tråkiga grejer också, vi har tänkt att byta fönster på övervåningen på huset och sen önska sig min fru en ny kaffebryggare, så det kanske hon får om hon är snäll.